Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag så står vi här med MSIs senaste gaming-laptop GS65 Stealth Thin. Detta är en laptop som frångår deras vanliga design. Det här är lite lyxigare design med gulddetaljer, så inget rött på den här laptopen. Den är byggt helt i aluminium, är oerhört tunn och lätt. Den väger bara 1,88 kilo och är 17,9 mm. Så det är en väldigt tunn och fin laptop. Men den håller fortfarande en 6-kärnig Intel-processor i sig, ett 1070 Max Q, 16 GB RAM och 512 GB SSD. En sak att säga innan vi kör igång, det är att det här är ett engineering sample, alltså ett ingenjörsexemplar. Och därför passar inte allt som det ska kanske. Och om du ser något som är snett eller ser lite konstigt ut så beror det på det. Om vi börjar med materialen så har vi då aluminium. Det är svart aluminium och så har vi små guldkarmar runt kanterna. Ytan är matt och fin, äter upp mycket ljus och även emblemet har blivit guldigt den här gången. Även andra detaljer på laptopen har blivit gyllene i den här iterationen. Bland annat våra 3,5 för hörlur och mikrofon som för övrigt har dyn audio-ljud för högupplöst ljud. Sedan så har ju våra USB 3.0 inte fått det, inte heller vår Ethernet. Men fläktgallrarna här på sidan har fått det och har en väldigt snygg design. Samma med gångjärnet. Vi kan ta och stänga skärmen här för att se hur den ser ut i profil när den är stängd. Det här är som sagt en väldigt tunn laptop. En annan sak som också är tunn den här gången är en nätadapter. Om vi lyfter in den här kan ni få se den i jämförelse med laptopens tjocklek. Den är väldigt tunn och fin med 180 watts effekt och passar utmärkt till LAN-väska. Även datorns högra sida har fått en gyllene behandling och här har vi då det här guldiga fläktgallret. Vår strömadapter, HDMI 2.0, midi-DP, Thunderbolt 3 över USB-C och USB 3.0. På undersidans främre kanter, alltså dig som användare, så hittar vi våra högtalare. Och på resten av baksidan så har vi perforering som löper nästan hela baken. Denna är till för att låta de här 3 fläktarna som jobbar hålla komponenterna svala och sköna. När vi öppnar laptopen möts vi av en väldigt trevlig skärm. Det är en så kallad IPS-type, alltså en IPS fast den får inte kallas IPS. Den har 144 Hz uppdateringsfrekvens och 7 millisekunders responstid. Skärmen har 300 nits i ljusstyrka och hela 100% sRGB. Med andra ord så passar den bra för mer än gaming. Skärmkanterna är väldigt tunna och fina, under 5 mm på sidorna. Hoppar vi ner till tangentbordet så ser vi att det är ett upplyst chiclet-tangentbord. Belysningen kommer ifrån SteelSeries och du kan ställa in RGB per tangent. Som standard så kommer den här guldiga. Tyvärr så har inte belysningen samma frekvens som vår kamera, så det kommer nog att flimra lite, men det gör det inte i verkligheten. Under tangentbordet så hittar vi pekplattan, en väldigt trevlig historia som känns klickig och fin. Även denna har fått en gyllene ram. Tangenterna har bra slaglängd för en enhet som är så här tunn. Och de har väldigt trevligt klick dessutom. Och det är med funktionsknappen här som du gör dina snabbbyten. Där vi bland annat kan byta mellan olika färgkombinationer på ett snabbt och enkelt sätt. Ovanför tangentbordet så hittar vi perforering för fläktarna. Det här är ett slags blomliknande mönster som ser väldigt lyxigt ut. Och så har vi powerknappen med guldram bredvid. Och i det här tunna, lilla fina paketet så hittar vi alltså en 6-kärnig processor. Det är Intel Core i7-8750H. Den har också hyperthreading, alltså 12 trådar. Vilket gör att vi kan använda den både för gaming och för kreativa sysslor. Den har en turbofrekvens på upp till 4,1 GHz på singeltrådat. Vilket gör att den funkar även för lite äldre spelmotorer. Och till den här processorn så har vi ett riktigt kraftfullt grafikkort. GTX 1070 Max Q är något energieffektivare, lite strypt. Som ger väldigt bra prestanda. Och i mitt tycke så är det perfekt prestanda för den här skärmen så att vi kan få ut mycket av de här 144 Hz som skärmen har. RAM-minnet är 16 GB DDR4 2400 MHz. Det är 2 stycken 8 GB stickor och de går att byta ut mot 2 stycken 16 GB själv. Men det är väldigt pilligt och jag skulle inte rekommendera det. Det är nämligen ett inverterat moderkort i den här datorn och det innebär tyvärr att vi inte kommer åt det på ett enkelt sätt. Men i modellen som vi har så har vi hela 512 GB PCIe och det är NVMe-gränssnittet så det är ett väldigt snabb hårddisk. Och sedan så har vi upp till 8 timmars batteritid vid normalt användande. Normalt användande är kanske inte Far Cry. Till GS65 Stealth Thin så ingår också den nya programvaran Dragon Center. I denna så kan vi hålla koll på hela datorn, både prestanda, ställa in olika profiler till exempel för fläktar
Och så finns det även en dedikerat gaming mode som optimerar dina spel. Vi har inte använt den jättemycket själva, men det korta stunden vi hade med den så ser den ut att funka alldeles utmärkt. Ja, och det var det. Vår genomgång av MSI GS65 Stealth Thin. I mitt tycke deras snyggaste laptop hittills. Sedan så kombinerar den också extremt bra prestanda i ett väldigt trevligt format. Och den är både tunn och lätt, funkar både för gaming och för kreativa sysslor tack vare en 6-kärnig processor och en IPS-skärm som denna. Och sedan så älskar jag verkligen kombinationen av ett GTX 1070 med 144 Hz och tunna bitar på en laptop. Väldigt trevlig kombination. Den har också gott om kylning. Vi har inte märkt någon throttling. De låter ju såklart, det är ju gaming-laptops. Men i och med att den har 3 fläktar så kan den hålla lägre RPM över de här fläktarna. Sen är det här ett engineering sample. Så vi kan inte riktigt uttala oss förrän vi har hört the real thing som man säger. Och jag har egentligen inte mer än så att säga. Är du sugen på en riktigt snygg gaming-laptop som kanske inte riktigt ser ut som en gaming-laptop om man bara stänger av RGB. Utan du vill ha någonting att dra med dig till jobbet eller ha hemma på skrivbordet och låtsas som att det är arbetsdator, så är nog det här en laptop du bör kika på. Jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess. Hej då!